Færja mastarne Rubi 36 tapte sannasta vikuskifte Pure Awanta møtru uppflytarnon av Skala. Ujjar var atto dyster møtru uppflytarnon, Heseferby 8-trush av Svenkaskare. Gjestner ur haun få en adreima byrjan, og til erisk spaltemaren Øymanutra av dystenon, så hever dømaren Eile Rasmussen pojka av Brottsbergspletten, etter at Sebastian Pinkel var færen om kott inn i by 8-trush Brottsteinon. Rovaldur Jakobsen vil setra sjota, og han skårar tryggt 8-0. Efter målet kommer på 36 till flera fina Malmö-lagar och via Sindra Heppne kunde ta kvitt och ökt till Bäge 2 och 3-0. Och de flesta bojar och efter när Årstadsfällare är för att öka om Lösslarna, men tar få som vatan vötten till halva tog mer lökter. Och i första väl i alla uppsynen skårar tofta män. Johannes Hansen lägger en fyra ur högre och in i bröstegnen ständer en pura fyra Otto Reiners Petersen och han skårar sin första mål i sin första disti och i bästa döldene. Ætt. Point fyrir stað Jens Werner við 62 aftur. Benjamin Heinesen fyrir til strokes við Vinstro og leggur inn til Lukas Sislovic. Lishi Baron shooter fyrsta fer 2-8. Og í sattna halvleiki leggur við 8 trusk meira fyrir í allus partnon fyrir að fá út í annan máli. Og Hakon Edmundsson reynir seg ausnu við lengskoðu beina vegin, men Tore Thomsen fer við pa og kom. Men til RB 36 som avgjør disten. 8-3 minutter spalter. Benjamin teker innkast. Vi 8-3 verjan færger ut av borster. Og så kan Rowalder kjøta sitt annan mal i distenen. 3-8. Og løte 17 stafester Sebastian Pinkel på 36-siren. Førjamesterne røysa seg etter tap i møteskala senest av vikeskiftet og vinner 4-8. Vi taper sånn 4-8, men... Vi håller oss under 2-8 och vi väljer oss att satsa vid offrena mina och köra en ägg i Alpe. Och det kostar sig inte ändå och vi skrattar oss inte. Men vi gör allt vi gör när det går runt vi har satsat. Under det är inte så jävla gott att han har dessutom skala. Vi har inte spelat så gott. Kört vi några ting näck bättre där. Till dem som var klara på den vägen och kört några goda ting. Och till dem som vi inte attlade det och tacklade det. Det var så jävla gott.